Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna tillbaka till en ny video. Nu ska vi... Det blir en liten vloggaktig video, för vi vet inte hur vi ska lösa det, men vi kommer att lösa det så småningom. Vi ska installera en ny stereo som ni ser i rubriken på videon. Ja, jag tänkte att vi skulle köra lite så här. Jag tänkte vara lite annorlunda. Alla stoppar in en stereo som sitter så här, men jag ska ha en som är stående, så det blir lite så här V90-stuk, eller som det ser ut i de här nya bilarna. Det är något billigt skit jag köpt på Wish. Jag vet inte vad jag gav för den här. Det kan vara 1200 spänn, 1000 lapp kanske eller något. Men den är Android Stereo i alla fall. Och min egentligen, den enda huvudsakliga funktionen, det är att jag vill ha Apple CarPlay. Och det har jag genom att jag har klickat hem en sån här också. Det är CarLink. CarLink Kit heter det. Det är så att man får, ja, man får alltså trådad Apple CarPlay i den här stereon. Så jag vet inte alls hur det här kommer funka sen. Men vi får se. Det blir en rolig vlogg här. Så det blir inte så där, det blir ingen steg för steg. Utan vi kommer köra lite och se om vi får ihop det här. Det blir en schysst liten video bara som man får hänga på. Utvecklingen i bilen. Så vi har ju lite annan. Jag är ju tvungen att köpa hem en ny sån här ram då. Och då är den här för facelift... bilarna med facelift, det är inte samma. Får jag den andra först, det kan visa. Den här installationen var ju tänkt att göra i råttan först. Men ja, den ska ju avvecklas, så att jag väljer att göra det här i den här nya faceliften. Och här är ju den ramen som är till råttan. Och den är lite större än den här faceliften. För på faceliften så har man ju den här ramen som går runt. Och den här har jag också varit tvungen att köpt löst då. För det hade jag ju inte ifrån Lottan. Så den här var jag tvungen att klicka hemifrån eBay. Jag fick ge 500 bara för den här begagnad. Men den är ju också för att du vill ha bytt färg ja, på precis. Trimmet. Jag har ju bytt trimfärgen i bilen. Är ju bytt. Och så för att det ska matcha med den inredning som kommer från Lottan. Var jag tvungen att köpa hem en sån här. Ni kommer få se sen hur den andra ser ut. Ja, jag vet inte. Så jag kommer väl att kanske sköta kameran, så kommer ju Hjorten att hjälpa mig att göra installationerna. Han är ju rätt så finurlig när han ska komma och göra sådana här lösningar. För att vi ska ju få den här att sitta fast i den här på något vis. Och det, ja, det är trångt och jävligt och sådär. Men vi får se hur vi löser. Vi sätter igång här och skruvar. Det första vi ska göra det är att ta bort batteripolen på batteriet. För bilen måste vara strömlös i och med att vi ska skruva loss den här AC-klimatpanelen. Så ja, jag vet inte, vi kryper väl in i bilen och sätter oss och får vi se hur det urartar sig det här. Som sagt, det här det kan bli vad som helst. Så här ser originalstereon ut. Nej, det är rätt så tråkigt. Det är en CD-spelare. Ingen blåtand, ingen så här modernhet alls. Men tänkte jag göra en schysst scen. Eller jag vet inte om det blir schysst, men vi ska testa i alla fall. Ja, jag vet inte. Har vi lossat någon sån här facelift-panel? Vi vet inte själva hur vi ska göra det. Så att, som inte. Sagt, det här kommer inte bli någon så här... Så här nu är det ju ingen katastrof om ifall den här skulle gå sönder. Nej, men den kommer inte gå sönder. Nej, men ifall. Ja. Vi vet att den är skruvad här uppe. Ja, precis. Ja, det är där många gör fel när de är på skroten och ska ta bort den. De knäcker till nästan 100% när det här... Listen runt. Ja, ramen, ja. Ja, ramen. Men, nej, men jag vet inte, det är bara att sätta igång skruvar. Vi vet att man lossar ju växelgrejen där först på något vänster. Så. Sen är det två stycken. Ja. T25 här. Själva ramen runt där, den tas ut tillsammans med stereon. Och det där, många är fel som sagt. Men man får ut hela det här paketet. Men jag tror nästan vad man ska göra då. Ja, titta här. Så enkelt var det. Ja, det var enkelt va. Kanske får dra bak spaken igen. Ja. Det var ett bastant paket det där. Åh du. Holy shit.
Nu kommer jag koppla lite kablar bak. Så, ja. Så där, då fick vi loss den. Kontakterna på baksidan bråkar ju där, såklart. Ja, den här till ACC. Ja, den är där. Men de är så jävla dumt. De har satt den här haken sitter på ovansidan. Så man måste ha smala fingrar för att komma in. Men ja, det, ja, ska vi gå ut och skruva på bänken? Gå ut och skruva på bänken. Ja. Ja, vad ska vi göra? Vi ska försöka dela på det här. Vi ska ta ut radion. Ja, just det, vi ska ta ut radion. Så vi kan få in den nya ramen. Men du... Men vi ska väl inte ha någonting av det här egentligen? Jo, hela den här är en del på de här faceliften. Aha. Så stereon kommer ju gå in i den här lådan. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror det i alla fall. Ja, men då har vi ju att fästa i då. Nya stereon. Ja, men ramen ska ju dit. Ja. Ja. Nej, men vi... ja, vi kommer inte visa det här nu. Men i alla fall här är de här tre skruvarna som den här ramen sitter med som folk... bryter sönder på skroten, oftast. Fick han ju bort den här ramen. Den här har tyvärr ingen användning av, för den passar ut i råttan. Men Hjorten, han håller på att lösa hur han ska få ur själva stereon ur den här jättekonstruktionen. Det finns lite olika grejer man kan trycka på och dra här. Mm. Lite hakar och... Jag ser att jag inte missar några skruvar någonstans. Vad är de där håller i oss i panelen? Eller någon måste ta bort dem. Det är roligt att skruva sen när man inte vet hur man gör. Mm. Det blir en challenge då. Nej, det här kommer vi lösa. Det här kommer bli jävla bra. Mm. Har du en snuskig... Ja, kolla då, fräscht, den här fläkten här, som sitter och suger in kupé-luften. Mm-hmm. Men, ja, men den kan passa på att blåsa rent nu med lite tryck. Jag kan skruva den andra och göra rent den helt och hållet. Nej, så noga ska det inte vara. Nej, fan. 15 år gammal bil. Man får inte vara för noga inte. Det går ju inte. Nu ska vi bara lösa hur fan ska man få ut den här. Ja, det kan du lösa, så löser jag något annat så länge. Nu är han ute. Ja, där, så. Nu är det bara det här kvar. Det är ett tomt jävla skelett. Nu är det bara den här kvar. Ja, men den ska ju inte ens ha. Nej, den måste ju ut den också. Ja, just det. Just det, fan. Ja, just det. Vi ska ju montera allt i den här tillbaka. Ja! Ja, spännande. Det är roligt att diskutera. Ja. Men... nu har man fått den här. Det kommer du att lösa. Det kommer jag att lösa. Ja. Det är frågan. Undrar om man ska... ja, jag vet inte. Han ska ju dras utåt på något sätt. Håller på. Han fick ju den där korgen där förresten. Jag vet inte hur han satt. Ja, han satt klämd i de här. Ja, det är som klipps där. Nu ska jag provpassa så allting. Det här kommer bli jävligt bra. Går i här som sagt. Va? Ja, det är... så. Jag kommer inte ihåg vad jag köpte de här grejerna. Nej, jag tror förresten att jag köpte de här grejerna från BRL. Jag är osäker. Ja, jag tror... som sagt, jag har haft de här grejerna lägga ett år. Nej, inte den här ramen. Nej, inte ramen, men resterande prylar. Ja. Ja, du får pussla ut. Jaha. Då vill jag bara se om han ska i där. Han ska i där. Och då passar han. Det är klart han passar. Sen får vi tänka på att alla kontakter... eftersom du har en låda här bakom. Det jag gissar på att du inte vill ha sönder den. Vilken? Kappa av här. Man skulle kunna ta bort hela den här bakdelen. Varför då? Jag vet inte. Men, ja. Det var min bil sedan. Kan vara så skev då? Ja, men har nog blivit varm. Ja, så kan man. Det poppas mycket hög musik här. Ja. Nej, men om det går att spara det så...
Ja, vi måste det har ju gott om utrymme. Det är ju jättestort hål där på baksidan. Ja, om det blir svårt att komma åt här inne så finna alla, du vet, kontakterna med stegen är så förbaskat små. Nu får jag pilla in kontakter där inne på det här. Det blir inte så lätt. Vi drar fast alla kablar i stereon innan vi... Ja, men de där behöver du inte tur. Nej, men du ska in med kablar här och så. Ska jag? Ja. Ja, men det får man väl dra. Det här är ju bara USB-kablarna. Ja, det kanske. Och det här är för något annat. Backkamera. Är det för backkamera som är färdig? Ja. Okej. Okay. Ja. Fast i backkamera ska vi inte... Planen är att installera en backkamera sen. Men inte, det blir inte i den här videon. Jag har som sagt en backkamera som ligger sen. Ska dras. Ja, då ska jag börja pulla lite. Ja, nu får vi tänka ihop en lösning här. Så går jag och dricker en kopp kaffe. Så. En kaffe vore gott. En kaffe vore jäkligt gott. Ja, men det går att fixa. Ja, det låter bra. Tackar, tackar. Kommer en kopp kaffe. Finns i min store. Jag vet inte. Jag vet inte ens vad det är för adress dit, men jag har en merch store, men... Full koll. Ja, nej, jag har inte full koll. Jag håller på att göra en integration med YouTube där, men det verkar ta tid innan de godkänner produkten. Jag vet inte hur det funkar. Det kommer när det kommer. Nästa problem. Jaha, är det bara problem här? Har du hunnit med lite skit medan jag åker hämta kaffe? Nej då. Jag har bara hur vi ska fästa stereon i ramen. Den ska sitta så. Okej. Okay. Ja, jag vet inte. Men jag vet inte riktigt hur du ska fast den, för det finns ingenting att skruva i. Skruva i? Meningen är ju att man ska använda de här bläcken. Den här. Ja, och sätta fast, men det är så tajt så vi får inte dit dem här. Nej. Det ska, då ska både bläcken och skruvskallar ner här och det går inte. Ja, det är svårt att få ner en skruv där. Men... Ja. Men jag vet inte, men du snackar ju om dubbelhäftande. Ja, om vi ska köra dubbelhäftande tejp. Ja. Lägga mellan här. Ja. Då sitter den där för evigt sen. Ja, så det gör väl ingenting om den här sitter, om det är ett stycke alltihop. Nej, det spelar absolut ingen roll. Det var ju så det var i original. Ja. Ja, du ploppar ju bara ut den med tabs. Ja, precis. Och ramen. Nej, men gör det. Montera fast det. Sätt ihop det där så att det... Ja, då kör vi på det. Skulle man behöva bygga om den någon gång får man köpa en ny sån här jävla. Ja, eller så tar man bara ett rakblad och stoppar ner det själva tejpen. Det kan man också göra. Och så knäcker man sönder skiten bara. Ja. Och limmar ihop det sen. Mm. Riktig Bergmansmek. Ja. Ja, men nu ska vi se hur den ser ut i bilen. Så det skulle du vilja. Så jag skyndar mig lite på den. Som du kunde skynda på lite här nu. Ja. Det här blir ruskigt spännande att se hur... Dubbelhäftande. Hur jag ska få dit en dubbelhäftande tejp och trycka ner den här. Du ser, det är så tajt så klistermärken på stereon här försvinner. Ja, där ska jag få ner dubbelhäftande tejp. Ja, just det. Mm. Men nu kan vi inte... Nej, jag vet inte. Nej, det är... Men nu, det är ju skruvhål i sidan här. Ja, de går inte ända upp. Så du får inte tag i... Nej, okej. Jag tror inte det, för de sitter så långt ner, va? Mm. Vi kollar på ett ungefär. Var sitter den? Oj. Nu sitter en liten bit ner där. Det är så jäkla tajt här. Så. Nej. Det går aldrig att få in en skruv där. Nej. Nej, som sagt, det här kommer vi att lösa. Eller det, här du, det här löser vi. Ja, nu har vi byggt en lösning här. Nu får ni inte skratta, men det är så här, när man får grejer från Kina där det inte passar, då får man göra... Då får man göra så här. Ja, så vi har löst det med smältlim och grejer här och byggt ihop lite eget här. Hela grejen är att den här stereon är större än en dubbeldin. Ja, precis. Den passar inte riktigt i dubbeldin, så var tog den vägen? Den här, som ska sitta här. Den går inte för dit. Nej, det får bli så. Och jag vet att jag fick göra samma typ av lösning i min bil. För ja, jag har ju den här stereon och min är ju samma, bara att den här skärmen är vänd
uppåt i princip. Mm. Själva bakstycket är, själva stereodelen är samma. Det är väl standard på alla de här. Mm. Nej, men det där kommer bli svinbra. Det här blir jättebra. Huvudsaken det sitter fast. Så. Ja. Mm. Men nu ska vi fortsätta. Ja, nu fortsätter vi. Det roliga. Ja. Jag håller på med lite tråkig kabeldragning här. Mm-hmm. Det är ju som sagt, det är snabbkontakt där för allting. Då. Det är ju för... Och för de som inte vet. För slutsteg och kamera in och video och ljud ut. Och jag vet inte ja, det är lågnivåutgångar. Ja, lågnivå. Ja, just det, så. Ja, så är det säkert någon... Ja, video in och... Ja, jag tror den är åt i kameran i alla fall. Ja, den är nog åt i kameran. De här måste man köpa till när man köper en ja. Tredjepart stereo. ISO-kontakterna. Ja, en massa adapter och grejer. De här passar, ju rakt in i Volvos egna kontakter. Ja, precis. Och sen så får man... Och det här är ju den som är till för stereon. Vilken stereo? Här. Ska den in där? Den ska in där. Ja, okej. Okay. Det man gör då, det är bara att sätta ihop de här. Det blir rätt det där. Det vet jag inte. Det återstår att se. Det återstår att se. Sen ska den ner. Sen är det bara plug and play. Sen är det bara plug and play. Helsike vad vi ska poppa sen i bilen. Alltså. Se om man är med på vad han håller på. Där, stoppa i kontakten. Den passar den inte. Där. Så, nu är alla kontakter i som ska vara i. Nej, det är de inte alls där. Den här ska vara också. Det är också någonting man måste köpa till. Ja, antennadaptern. Ja, just det. Det är också. För Volvos antennkabel. Mm. Mm. Mycket special här. Mm. Och sen ska vi... Sen är det GPS på den här. Ja, just det. Då måste man dra i GPS-pucken. Ja. Nu vet jag dock inte om vi ska dra... Vi måste nästan stoppa dit den direkt här. Ja, den går väl... Ja, precis. Jag tror inte vi får in händerna och skruva dit den här sen. Där, kan man inte dra in den typ och... Man har lagt massa kabel. Kan man dra in och sätta den på insidan av fönstret här någonstans? Precis, det sitter 3M-tejp på den. Ja, hur skulle du få in den här där? Ja, jag vet inte. Så du ska lösa hela isventbrädan? Nej, det skiter vi. Nej, men jag vet inte. Vi får lösa det. Ja, för grejen är att jag måste skruva dit den här i stereo nu. Ja. För vi kommer aldrig få in fingrarna i... Nej, men gör det. ...i den här. Och nej. Skruva dit den där. Nej, precis. Den måste dit med en gång. Mm. Ja. Kablarna ska igenom. Mm. Ja, det ska de. Det här kommer bli bra. Alltså, det kommer. Ja, men sen ska den där kuben, den ska bara skruvas ihop då. Och sen ska vi kasta i den i bilen. Ja, för att göra det lite enklare för oss i framtiden så kunna dra nya kablar och så. Så fimpar vi baksidan på lådan. Jag kör med min tig så, jag vet inte om det kommer funka bra. Jag skulle vilja ha handske på den, det känns som att det kommer. Kör bara. Om det är så vassa kant. Nej, kör bara. Okej. Snyggt. Och det är lite lättare att ta dina kablar. Ja. Nu fick han det lite lättare här att dra upp kablarna. Mm, en aning. Ja. Så. Det är baksidan på grejerna.
Mm. Ja, hur det kommer se ut sen. Mm. Där, kolla här. Det kommer se ut som att sätta sig i en V90 från 2000-talet. Det ser sjukt jävla konstigt ut, den där skärmen alltså. Ja, folk kommer ju tro att fan han satt den åt fel håll. Ja. Ja, nej, men jag ville köpa den. Roligt. Nu får vi se hur det funkar. Nej, men vi stoppar in den nu. Jag är sugen som fan på att testa den grejen. Ja. Ja, vi ska försöka koppla upp det här också. Jag sätter på lite lys här så vi ser vad vi tänker. Det här ser riktigt kul ut. Ja. Antennen. Jävla ombo där. Ja. Passar det där med Bolton där bara? Okej, Volvo-kontakten. Jag bara stoppar ihop det. Vill du testa stereon innan vi skruvar dit den, eller? Du menar att du ska sätta på batteriet igen? Ja, eller ska vi chansa att skruva dit den? Nej, men vi chansar att skruva dit. Det tycker jag är häftigt. Det är skönt. Får man att skruva lite extra om det så att det ska funka. Ja, det är så roligt att skruva här. Ja, det är svinkul. GPS-pucken har vi lagt där. Ja just det, vi hade GPS-pucken här. Han matar in den under mätarhuset för att fiska upp den sen någon gång. Jag vet inte. Det kommer... Den som jag kommer använda den funktionen, för jag kommer använda Apple CarPlay. Då är det ju ändå GPSen i telefonen han använder. Det där ser ju riktigt sjukt ut. Täpper för båda ventilationsutblåsen också. Det här blir riktigt nice i sommar. Nej, du kommer få kyla, eller den som kör. Ja. Ja. Det här ser riktigt, riktigt schysst ut. Ja, det är bara det där kvar. Ja, det är ju... Det är ju CarPlay-adaptern. Ja, exakt. Den gömmer vi här under, vid växelföran. Jaha. Sen har man en lightning-kabel här då. iPhones. Eller så får man ju ta... Alltså den är ju både för Android Auto och CarPlay, den där lilla dosan. Nu skulle vi egentligen behöva göra ett jack här. Vad? Jack? Ja, här för så man inte klämmer under kabeln. Okej, okay. Jag är bara fram med drömmen igen. Så gjorde jag med min. Okej. Okay. Men jag tog bara nog en liten kniv tror jag. Jaha. Ja, den där kabeln är ganska tjock. Ja, jag gjorde ett litet spår här. För att kunna lägga dra ut kabeln här. Ja. Ja, man ska ha så där mycket kabel. Ja, men det kan ni pula in här. Ja, vi löser. Ja, nu sitter vi här i bilen. Nu har jag redan haft igång det här och installerat de här apparna och gjort i ordning så att jag lärt mig lite mer om hur det funkar så att man inte sätter på här och sen sitter bara och men vrider på här och så startar egentligen så vid första tillfället när det inte finns någon ström så då kommer upp en botlogga här. Nu blir det så här. Eller ja, det blir det nu förresten. Han stängde av stereon igen. Nu har jag lagt det in där så att man får en Volvo-logga. Och sen den här lilla roboten. Android-loggan. Eller Android-robot. Där ser det ut. Själva... Där är startskärmen. Standardgrej. Men nu har jag installerat någonting som heter Agama på den här. Och då kommer man hit till apps. För det här är inte det UI:t eller interfacet som jag vill ha. Utan det är det som var där. Vart tog det vägen? Agama. Där. Den här lägger man ju som autostart. Kan man ta bort den här menyn där uppe. Då ser det, kommer det alltid se ut så här. Men nu måste jag gå in och sätta den som standard startskärm. Här syns jag. Homescreen här. Väljer man Agama. Så. Nu är den alltid. Så när jag vrider på tändningen då är det den här bilden som kommer upp. Men. Ja, sen har man ju som sagt. Då har man ju navin. Och det är vanliga. Google Maps. Och där. Det dåliga med det här. Det är att du måste ju alltid ha internet. Du får antingen dela ifrån telefonen då. För att få internet, för att han ska uppdatera typ så här temperaturer och
Den har ju telefon där man ansluter med blåtand. Internet vet jag inte vad det är. Ja, jag har inte ställt in. Då får man ställa in vad det är för app. Om man vill ha Google Chrome ska vara kopplat till den här, så väljer man app. Man vill ha Chrome här. När man har ställt in den. Nu blir det starta en Google Chrome när jag trycker på den. Så kan man ju surfa. Men som sagt, då måste man ju sitta och göra internetdelning här på telefonen först. Och apps här, det är ju som sagt, det är Android. Så det kommer åt allt. Det kommer åt Google Play och alltihopa. Det här är ju en väldigt billig stereo. Så det här är ju inget liksom... Ja, jag vet inte. Men jag tror jag gav 1000 spänn från Wish. Men det viktiga är det här CarPlay. Det är där jag är intresserad av. Och det är att kunna liksom bara plugga i telefon så här. Och så startar den igång, Apple CarPlay. Nu blir det väldigt konstigt. Det blir så här stretched läge. Eller går jag så här fast. Om jag tar ner den menyn så ser den normalt ut. Så, men nu har jag, nu kopierar den ju telefonen dit. Så nu kommer jag åt här. Telefon. Då kommer jag åt alla mina kontakter och musiken här. Kan man spela musik? Vill byta här? Det här spelar alltid från telefonen. Och det var det här jag var intresserad av att ha. Så kan man ha då kart, ja, GPS. Man tar ju allting från telefonen som sagt. Och det gillar jag med Apple CarPlay. Och den här funkar även med... ska stänga av då. Funkar ju även med om man har en Android-telefon. Då får man ju koppla in Android-kabel här givetvis. Eller en USB-C eller vad man nu har på telefon. Men ja, då har man ju här allting. Easy Park, Waze, Google Maps. Alla de här apparna som stöder CarPlay. Det var det där jag vill ha. Sen har du ju snabbknappar här. Men det här tror jag... Ja, med till exempel meny här. Vart kommer jag då? Och då hoppar han hit. Men jag vill ju ha min CarPlay. Det är det här. Det är det viktigaste för mig. Som sagt. Så nu har man ju allting då. Vad heter det? Ja, alla modernheter. Man kan ringa och prata och... Micken här var väl kanske inte riktigt 100%. Man får ju nästan skrika för att det ska höras. Men ja, det ser ju schysst ut. Trycker man på bil där så kommer man tillbaka hit. Kan man trycka bort den här. Här kan man ju ändra olika grejer om man vill att den ska visa GPS-hastighet. Men som sagt, då måste du ha den uppkopplad till... Nej, det behöver du inte förresten. Men jag har inte dragit igång den där pucken. Han får inte riktigt... 100% signal i och med att den ligger under mitt mätarhus just nu. Jag får lite GPS-signal men inte tillräckligt, tror man kan se här mycket. Nej, jag vet inte. Jag är inte så hemma på det här med Android. Logo. Så. Ja, det var en liten visning av hur det funkar.